Tja, då är det öldags på Kurbes YouTube-kanal, Ölkanalen för ölnördar. Jag ska testa något från Oppegårds. Och det här är deras Nibble IPA. Idag är det alltså torsdag, eller onsdag? Nej, jag har jobbat måndag, tisdag, nej men det är onsdag. Idag är det onsdag och jag har fått min beställning från Polen. Det har tagit mig 10 dagar sedan jag la beställningen, så det gick jävligt fort. Så jag ska hämta ut dem idag, så ska jag göra avsnitt på dem senare ikväll. Men det här avsnittet kanske kommer, jag vet inte när jag släpper den. Men inför helgen i alla fall. Det blir kul. Sen är det ölfestival på fredag också, så att vi får se hur många öl jag kommer lägga upp nu då. Eftersom att jag kommer gå på ölfestival. Jag kommer inte spela in på ölfestivalen. Inte vad jag tror, eftersom att jag har vänner och bekanta med mig dit. Så att man vill ju inte, liksom, ja, man vill umgås. Det här är i alla fall en Nibble-IPA från Oppegårds. Oppegårds är från Hedemora, Dalarna. De gör jättebra öl tycker jag. Kvalitetsöl som smakar bra. De har ett underbryggeri, ett dotterbolag som är Smith Street Brewing. Jag tror att det är Smith Street Brewing, jag blandar alltid ihop det. Men jo, men det är det. De har Smith Street Brewing som är mer såhär nya påhitt. Vänta, jag kommer tillbaka. Jag ska bara röra om lite i vad heter det? Jag har lite pasta på gång. Men den här kostar 26 spänn i alla fall. Bra pris. Oppegårds, bra pris. Det står IPA. Ser ut som en New England IPA. Fin färg. Mycket skum. Jag har ju skakat den här lite för en stund sedan. Orange, väldigt hazy, mycket skumkrona. Det kan bli så ibland. Ser jävligt fin ut. Små bubblor. Man ser här på kanten, fina bubblor. Ser jävligt fint ut. Vi doftar. Tropiskt, friskt. Just det, den kommer in på 6,5%. Tropiskt, friskt. Doftar lite som måsen. Doppa hela snoken. Mango, ananas. Doftar lite nektariner. Maltigt, det doftar jävligt nice faktiskt. Och färgen på den här är ju dunder. Jag trodde inte det skulle vara en sån här. Fan, nu vart jag glad. Bäst före 23.02.23. Så att nästa år. Vi dyker in. Skål allesammans. Skummet, klart godkänt. Jättebra skum. Känns lite hazy. Den här känns hazy, lite stickig sådär, men samtidigt en bra tallbeska. Och det här är bara på skummet som jag känner den här krämigheten alltså. Riktigt nice. Ni ser ju, vad fan, hur fin den är. Det här är riktigt trevligt. Jättebra. Finns någon aprikos där, en söt aprikosmarmelad med någon jäst som är lite krämig, en krämig jäst. Mycket aprikoser var det i den här. Får en lite papaya. Jättekrämig mouthfeel måste jag säga. Den är nästan gräddig alltså, den här är smörig. En smörig mouthfeel. En smörig smak. En jävligt gräddig jävel. Det här var riktigt jävla fascinerande bra tycker jag. Jättemycket aprikoser, persikoskivor, ananas och gräddighet. Och så har vi, det är inte så mycket grapefrukt, men det är såhär nektariner är det. Så solen rakt i fejset. Bäskan är låg, måste jag säga. Den är låg, men den är väldigt fruktig och den är jättearomfylld. Och
Det blir ju så att det här blir ju New England. Det här är alltså en New England. Jag måste säga att den här var riktigt jävla bra. Den här var riktigt jävla bra måste jag säga. Jag tyckte jättemycket om den här. Sjukt. Men den mättar. Nej, den här var jättebra. Den var jättebra. Bra beska. Låg beska, men bra beska. Medelfyllig. En fruktighet och väldigt mycket fruktighet och mycket exotiska frukter. Men jag gillar att den här beskan är låg och långdragen. Det här är ju en utsökt New England IPA med en hazy touch. Och den här hazinessen, man känner att den är liksom lite överhumlad. Det blir väldigt hazy. Jag tycker den här var väldigt trevlig. Jag kommer ge den 4,25. Jag tyckte den här var riktigt jävla bra. Den här var riktigt jävla bra. Jag kanske för mycket inflation på mina betyg. De får väldigt höga betyg, men jag tycker de förtjänar det. Så mycket väl godkänt minus. Det är vad jag kan ge den här. Nibble IPA från Oppigårds. Kan rekommendera den här för folk som gillar New England IPA faktiskt. 26 spänn. Fan i mig, det här är bra pris. Från Sverige. Men vi ses. Ha det bra där hemma. Och stay tuned, jag kommer lägga upp lite polska öl. Jag ska hämta ut den om några timmar. Precis här bredvid. Kommer till min kiosk. Jag har liksom en post här precis bredvid mig. Bästa. Vi ses. Skål.